då från internet, som vissa säger, som jag följer. YouTube. Ja, jag har nästan precis stigit upp. Jag har fixat mitt kaffe. Och när jag ligger i min säng och bara liksom tänker så här, när ska jag tvätta? Jo, det är på måndag. Och på måndag ska jag åka in till min fart och det ska bli intressant att prata med henne. Då kan jag inte tvätta. Jag gick ner nu innan för jag hade satt på kaffe och tittade på om det var ny tid. Alla eftermiddagar är upptagna så jag tvättar på morgonen. Ingen kul på isen, men det är inte skitkul. Så ja, lite då. Varför kan man inte tänka ibland? Det blir ingen lova idag. Min kompis blev sjuk. Jag ska städa. Så ja, lite tråkigt. Men man kan inte hjälpa att man är sjuk. Men jag kommer inte vidja hur stökigt jag har här, men det ser ni lite där på sidan. Faktiskt. Så ser ni inte det. Men skitsamma. Jag vloggar kanske lite till sen. Så ha en bra dag. Hej. Ja, herregud. Jag vet inte exakt vad klockan var när jag vidjade innan. Men nu är klockan igen närmare 1:30. Jag har lyssnat på min musik. Jag har plockat undan. Jag har dammsugit. Jag är så nöjd att jag liksom... Den musiken jag har lyssnat på har hjälpt mig jättemycket att kunna komma igång. Och sen har jag ju... jag har inte svabbat och så, men bara dammsugningen var det liksom. Ja, fy fan vad jag... Aj, men jag är skitnöjd. Jag är... Fan vilken bra dag det hände, jag fast inte det när jag var. Och du... Faktiskt så var det faktiskt bra att det inte blev Nova, för att om det hade blivit Nova så hade jag haft det skitstökigt fortfarande faktiskt. Så tur i oturen faktiskt. Ja, shit, och solen börjar skina nu också, så det... Jag ska inte ut något speciellt idag. Inte efter vad jag har gjort i andra fall. Jag är skitnöjd. Shit. På grund av hur jag mår egentligen. Så. Ja, jag vet inte hur jag. Nej, men det måste varit musiken som har gjort att jag har klarat av det här. Att jag har orkat psykiskt. För att jag har mår. Mådde inte bra i morse. Egentligen. Men jag har inte... När jag lyssnar på det här bandet. Jag lyssnar på... de heter Linkin Park. Jag vet inte om de existerar som band. Men jag älskar deras musik. När jag antagligen mår dåligt. För att... Ja, det känns bra i alla fall. Det är liksom bara jag får ut mina... jag blir glad av den musiken, faktiskt. Så jag är glad över att vad jag har gjort och ska fortsätta lite till imorgon eller så fortsätta lite till idag senare idag. Det vill säga, jag vidgar senare idag, så... Ses idag. Dagens middag. Grönsaker. Färska grönsaker som jag köpt. Kyckling och pasta. Och någon sås till det. Jag tror att det ska bli gott. Hej.
Det är lite dåligt ljus, men jag sitter i soffan i stora rummet. Det är därför. Maten var faktiskt god. Den blev riktigt jäkla god faktiskt. Och jag är fortfarande jättenöjd med min städning. Och jag kollar lite på Melodifestivalen och jag är lite besviken faktiskt. Så nu tittar jag faktiskt på YouTube, på de kanalerna jag följer. Och där är faktiskt 2 stycken som har lagt ut, så nu har jag lite att titta på. Och sen blir det väl bara sängen helt enkelt. Och ja, inte mycket mer än så just nu. Så hoppas att ni har haft en bra dag. Och hoppas att ni sover gott i natt. Så ha det så bra. Tills imorgon. Vloggar imorgon också ju. Då ska jag göra min nya yoghubaj. Ah, vad gör. Yes. Ses imorgon. Ha det gott. Hej.